Och då övergår vi till att diskutera näringsutskottets betänkande 2, utgiftsområde 19, regional tillväxt. Talmannen och gruppledarna har kommit överens om följande regler för utgiftsområdesdebatterna. Fri replikrätt ska gälla från den första omgången talare, den så kallade utskottsrundan. Statsråd som deltar har också rätt till fri replikrätt på ledamöter i utskottsrundan. Ett replikskifte vid fri replikrätt kan omfatta högst två repliker. Den första repliken får inte överstiga 2 minuter och den andra repliken får inte överstiga 1 minut och talartiden begränsas till 8 minuter. Och första talare är Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Det behövs en politik som kan ta tillvara på Sveriges utvecklingskraft, tillväxtpotential och sysselsättningsmöjligheter i hela landet. Moderaterna har samma anslagsfinansiering som regeringen på utgiftsområdet regional tillväxt som vi nu debatterar. 3 672 525 000 kronor, eller om man så vill 3,7 miljarder. Men det skiljer sig i innehåll mellan regeringens och vår politik i budget på flertal punkter. Och regionalpolitiken, ja, den kopplar ju in på andra politikområden som ska skapa regional tillväxt, jobb och välfärd. Det handlar inte bara om att hela Sverige ska leva, utan det ska gå att leva på olika ställen över landet. I somras besökte jag Kitkijärvi som ligger cirka 7 mil norr om Pajala. Och dit åkte jag för att få på plats för att besöka den lokala lanthandeln. Det är en central plats för befolkningen som bor runt omkring. Problem med uppkopplingar, ett återkommande bekymmer och drivmedelspumpen tappar kontakten emellanåt. Och då kan man inte tanka. Likaså gäller detta uppkopplingen mot bank och att betala räkningar. Vattenfall, som i detta fallet är de som är ansvariga i området, kom långt om länge till platsen där de själva fick känna av hur det är att inte ha nätkontakt och de skulle hålla sin information som dog ut. Menar vi allvar med att landet ska leva så måste det också fungera. Det lär fungera väldigt väl på den finska sidan, så där finns lärdomar att göra. Eller så kan ju regeringen fundera på om man kan göra något avtal med Finland. Vid ett annat tillfälle besökte jag Storuman, Vilhelmina och Saxnäs. Butiken i Saxnäs hade flera delar i sin verksamhet. Där säljs fiskekort, man utlämnar paket, systembolagsprodukter och matbutik med mera. Fiskekortsförsäljningen hade också blivit länsstyrelsens förlängda arm, ofrivilligt, då fisketuristerna inte hittar eller får tag i information eller kommer i kontakt med länsstyrelsen. Och då hamnar uppdraget i knät på den lokala lanthandlaren och där står turisterna på kö för information. Turismen är en intäkt på plats, men det är orimligt att den som har verksamhet ska lösa länsstyrelsens uppgift utan avtal. Moderaterna har precis som regeringen valt att förstärka driftstödet till småbutiker och lanthandlare ska det vara, i sårbara utsatta glesbygder med 70 miljoner kronor. Till det vill vi understryka vikten av att det fortsatta satsningen noggrant följs upp och utvärderas av ansvarig myndighet. Moderaterna vill också förenkla för lanthandlare att bli ombud för statliga bolag. Vidare så vill vi också att det ska röra ett gott företagsklimat i allmänhet och mycket gott för små och nyföretagsklimat i synnerhet. Företagande och vardagsliv på landsbygden behöver bli enklare, det behöver inte bli krångligare. Vi vill se en utredning kring särskild regelförenklingsuppdrag. Det måste en gång för alla lösas ut knutar kring förenkling och effektiva åtgärder för att nå ett gemensamt positivt resultat, inte minst med att lämna in information och kontroller med mera. Vi ser också förändringar av skatter och andra styrmedel med ett synsätt som alltid ställs mot hur det påverkar villkoren på hushåll och företag i olika delar av landet. Den pendlande ensamstående undersköterskan eller den ensamstående föräldern som bor utanför storstaden i Dalarna, i Värmland eller på andra ställen och som är helt beroende av sin bil för att klara både jobb och vardag ska inte tvingas flytta från sitt hem bara för att storstadspolitiken är fixerad vid att höja bensinskatt. Företag ska inte som i Skåne tvingas köra produktion på helgen för att elkapaciteten inte räcker till alla maskiner samtidigt. Om propparna går och produktionen avstannar så blir det dyrt och kostsamt. Och i andra änden finns en kund som räknar med leverans som uteblir. Det är dåligt för svensk näringsliv.
Elanvändningen ökar och Sverige måste hänga med, såväl i utökad användning som i kapacitet, och inte minst i södra Sverige. En kall vinter då även våra grannländer också har kyla och vindstilla, då smäller det till. Och det är en riskfaktor som måste elimineras. Detta påverkar synen på att vilja starta och utveckla företag, och i sin tur påverkar det arbetstillfällen lokalt och regionalt. Att företagen har tillgång till arbetskraft, att elever klarar sin skolgång, att människor kommer i arbete, att rättssystemet fungerar väl och att människor känner sig trygga på är grundbultar på lokalt och regional nivå. Infrastruktur måste finnas på plats för såväl arbetspendling som för transporter över landet för att företag ska kunna producera och nå ut med sina varor lokalt, regionalt, nationellt och internationellt. Därför ser vi också såväl kommuner som rättsväsenden måste tillskjutas medel och politiska åtgärder för att människor ska kunna bo och leva tryggt. Sverige har världsledande företag och industri som har tagit världen med storm under många år och därmed möjliggjort att vi har kunnat finansiera vård, skola och äldreomsorg med god välfärd. Vi har alla politiskt uttalat vikten av att få fler företag att exportera. Då behöver de regionala exportcentra vara effektiva och kunna vägleda rätt till företag som också ska kunna hitta fram till dem och känna sig trygga med att få bra hjälp och stöd. Och det gäller inte minst de små företagen. Jag har förstått att det nu pågår ett arbete på Utrikesdepartementet som tar till sig den kritik som framfördes av Riksrevisionen, och det välkomnar jag och vi följer den noga. Fru talman, det är viktigt att mäta och följa upp verksamhet. Därför måste det också vara korrekt angivet i grunden. Besöksnäringen är en del av den regionala tillväxten, och med den näringen i åtanke vill jag lyfta SCB:s räknefel på arbetslösheten i Sverige. Det har förts fram till oss att det kan förekomma fel i underlag i SCB:s statistik även vad gäller just besöksnäringen. Hur det förhåller sig med den måste redas ut. För det kan inte vara okej om vi har fel underlag när vi ska fatta beslut i Sveriges riksdag på felaktiga grunder. Regionalt tillväxtområdet följs också upp internt med uppföljning av regeringens resultatredovisning. Granskningen är underlag till utskottets fortsatta mål och resultatdialog med regeringen för transparens och tydlighet. Detta arbete startade 2014 och är pågående, och det ger bättre redovisning så långt tiden går. Till sist, fru talman. Vi moderater har på detta utgiftsområde ett särskilt yrkande. Och då vi vill se ett samlat budgetförslag bör detta också ses som en helhet där inte någon del eller några delar kan brytas ut och behandlas isoleras. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande går till Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, för ett år sedan då vi debatterade utgiftsområde 19, regional tillväxt, så stod Sverige utan regering och vi visste inte då vem eller vilka som skulle styra landet innevarande mandatperiod, och inte heller med stöd av vilka. Det blev klart först en månad senare och nu kan vi se vilken väg man valt, även om det kanske är lite tidigt att tala om att vi skördar frukterna från januariöverenskommelsen. Situationen ute i landet är i många avseenden en konsekvens av den politik som förts under en längre tid för dess. Hela Sverige ska leva. Det är en till synes självklart påstående, och det måste vara en av de mest söndertjatade fraserna i denna talarstol. Hela Sverige ska leva har sannolikt uttalats i den här talarstolen fler gånger än vad det finns mygg i min valkrets Norrbotten i juli. Bra kan tyckas om det resulterar något positivt för folk på svensk landsbygd och inte bara stannar vid att vara tomma ord. I min egen valkrets är frustrationen, eller ska jag säga vreden, på sina håll så påtaglig att man nästan kan ta på den. Och jag vet att jag inte talar bara för Norrbotten i detta sammanhang. Situationen är liknande på många håll i vårt avlånga land som faktiskt är ett av Europas mest glesbefolkade. Regional tillväxt är således en angelägen fråga för stora delar av vårt land och inte bara de nordligaste länen.
Det spelar nämligen ingen roll om man reformerar det kommunala skatteutjämningssystemet, omlokaliserar någon myndighet eller skickar riktade statsbidrag i all välmening, om folk i sin vardag upplever att livspusslet blir allt svårare och mer kostsamt att få ihop. Det spelar ingen roll när utbudet av offentlig service och välfärdsfunktioner samtidigt centraliseras till större orter långt bort. Det spelar ingen roll när man utan andra tillgängliga alternativ måste använda sin bil för att jobba, handla och hälsa på sina äldre anhöriga, vars enda umgänge annars är den sönderstressade hemtjänstpersonalen som kanske inte ens talar vårt eget språk särskilt bra. Och om kostnaderna för bränslet samtidigt stiger i högre takt än allt annat och utan att vägarna för den delen blir bättre eller att reseavdragen kompenserar för detta. Fru talman, enligt min mening handlar regionalpolitik, precis som nästan all annan politik, i allt väsentligt om signalpolitik. Pekar man idligen finger åt de människor som bor på landet eller glesbygdskommuner och menar att de genom att bo där tunnelbanan inte finns utgör en belastning och därför med vaga miljöargument inför vad som upplevs som en straffbeskattning på allt vad avstånd heter på alla tänkbara sätt man kan komma på, då signalerar man med all önskvärd tydlighet att fler piskor är att vänta men att inga morötter kommer att serveras. Detta om något är hämmande för den regionala tillväxten. När man på grund av bristande vägunderhåll tvingas att sänka hastigheterna på vägarna där avstånden är som längst och trafiken som minst intensiv, samtidigt som man vurmar för höghastighetståg, en infrastrukturell gökunge av sällan skådat slag, i en helt annan del av landet där det redan går att färdas med tåg relativt snabbt, då har man också visat vad man egentligen tycker i sammanhanget. När man inför en flygskatt och samtidigt lovar att kompensera de mindre kommunala flygplatserna utan att sen göra det, då har man på allvar deklarerat sin syn på vikten att möjliggöra för en god regional tillväxt. Sådana här signaler snappas inte bara upp av folk som bor på landsbygd eller i glesbygdskommuner. Det sänder också signaler till företagen, offentlig verksamhet och eventuella besökare. Turisterna kör mindre med sina husvagnar och husbilar och missar därmed en del besöksmål som tappar intäkter. Och de långväga gästerna kanske väljer bort att besöka orter dit man inte längre kan ta sig med flyg. Företag skräms bort av ökade transportkostnader och växande rekryteringsproblem. När det blir för dyrt för folk att arbetspendla eller för svårt att attrahera inhyrd expertis för att den lokala flyglinjen tvingas omkull, så packar företagen ihop. I bästa fall för att flytta till en annan plats i Sverige. I sämsta fall för att flytta utomlands för gott. Då räcker inga fagra ord. Den bistra verkligheten kräver mer än så. Det senaste exemplet i raden på såna här signaler är det förslag till nytt reseavdrag som presenterades tidigare i år. Det har nu, tack och lov, efter en massiv proteststorm skickats tillbaka av regeringen för att utredas på nytt. Förslaget hade, om det hade realiserats, varit ett riktigt dråpslag mot människors privatekonomi. Vanliga människor som kanske är lärare eller sjuksköterskor och som har fått långt till jobbet efter att byaskolan stängdes eller den lilla distriktssköterskemottagningen rationaliserades bort. Vanliga människor som jobbar inom gruva, skog, jordbruk och liknande på platser och tider som inte möjliggör resor med annat färdmedel än egen bil. Fru talman, jag är rädd att man från regeringens sida inte tar detta på nog stort allvar. Jag är rädd att man egentligen inte tyckte att förslaget till nytt reseavdrag var så dåligt, utan att man backade först när reaktionerna blev för stora. Och jag är rädd att det nya förslag vi ännu inte har sett kommer vara ett i grunden lika dåligt förslag försett med en rad plåster på såren till folk och företag utanför storstadsregionerna. Jag är också rädd för att det inte slutar där. Att detta bara är ett i raden av exempel på hur man ser på boende och företagande utanför storstadsregionerna. Jag anser att det vittnar om ett i grunden dåligt synsätt på regioner som utgör en majoritet av Sveriges yta.
regioner som bidrar med elproduktion, skog, malm, mjölk, spannmål, pappersmassa, stål med mera. Man inför gång på gång regler som försvårar för företagande och boende i dessa regioner. Sedan försöker man snickra ihop taffliga kompensationer som i värsta fall, som i exemplet med den utenblivna kompensationen till de små kommunala flygplatserna, inte ens är värt pappret det är skrivna på. En del av detta beror naturligtvis på socialdemokratins Stockholmssyndromsliknande relation till det gisslantagande Miljöpartiet, vars politik för folk och företag i glesbygd är ytterst problematisk. Något som också väljarna i min egen valkrets tyckte hålla med om, eftersom Miljöpartiet där inte ens nådde upp till 3% under förra valet. Slutligen, fru talman, så vill jag påpeka vikten av att se till helheten då man pratar om regional tillväxt. Att man inom ramarna för januariöverenskommelsen faktiskt kommit överens om några lovvärda saker ur ett regionalt tillväxtperspektiv överskuggas oroande nog av det faktum att man från regeringens sida verkar vara i det närmaste besatt av tanken att beskatta en av de saker vi har mest av i Sverige, nämligen avstånd. Och med det sagt så vill jag önska mina riksdagskollegor och presidiet en god jul och ett gott nytt år. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande går till Birger Lahti, Vänsterpartiet. Fru talman, nu har vi näringsutskottets betänkande utgiftsområde 19, regional tillväxt. Och jag börjar väl likadant som jag gjorde vid förra utgiftsområdet, där riksdagen de fastställde genom sitt beslut den 27 november att de samlade utgifterna för utgiftsområde 19 inte får överstiga 3 672 miljoner kronor för 2020. Och eftersom Vänsterpartiets förslag till anslag inom utgiftsområdet ligger över den nivån kan jag inte reservera mig till förmån för vårt förslag. Och därför väljer jag att avstå från ställningstagande och redogör istället Vänsterpartiets syn ett särskilt yttrande. Och där kan man ta del av den politik som hade kunnat genomföras om Vänsterpartiets förslag hade fått riksdagens stöd. Vänsterpartiets samlade förslag när det gäller statens budget finns i en partimotion som heter 2915. Och i motionen finns också Vänsterpartiets förslag till ram för utgiftsområde 19. Och förslaget till statens budget för 2020 inom utgiftsområdet läggs fram i en separat motion som heter 3018. Och Vänsterpartiets budgetförslag utgör en plan för jämlikhet och en grön omställning där Vänsterpartiet satsar på välfärden i kommunerna och landsting. Och minskar de ekonomiska klyftorna, prioriterar de ekonomiskt mest utsatta och föreslår ett stort klimatpaket för en grön omställning. Och det här förslaget finansieras framförallt genom höjda kapitalskatter och genom en höjd skatt för höginkomsttagare. Och när det gäller regional tillväxt vill jag inledningsvis framhålla det att faktum att Sverige har stora och växande regionala skillnader. Fru talman, Vänsterpartiet förordar därför en politik som skapar förutsättningar för att alla ska ha både rätten och möjligheten att bo där de själva önskar i Sverige. Det behövs en övergripande strategi som bygger på långsiktighet, en utvecklad samverkan, ett större regionalt inflytande och ett tydligt ansvar för staten att se till att grundläggande samhällsservice finns i hela landet. Tillgången till offentlig service är avgörande för att människor ska kunna bo och leva sina liv även i det glest befolkade delen av landet. Men även att statlig service måste fungera och finnas tillgänglig även på landsbygden. Jag ser en tydlig trend att butiker stängs och jobb försvinner när marknadskrafterna får fritt spelrum. De senaste årtiondena har det offentliga varit först med att lämna landsbygden och förorter åt sitt öde. Senaste exemplet på experiment som man kan och var på väg att fullfölja är givetvis Arbetsförmedlingens privatisering. Tur i alla fall att den är ingången med LOV, att den är borta. Men återigen tror att marknadskrafter
ska lösa problemen hos Arbetsförmedlingen. Konsekvenserna lär bli att staten drar ifrån sig ytterligare en service som behövs i hela landet. Jobben är helt avgörande för landsbygdens framtid. Staten måste ta ett övergripande ansvar för en rad åtgärder som säkrar att företagen kan startas, växa och drivas vidare. Jag menar att det finns behov av en annan politik. En politik som innebär att alla i Sverige får samma chanser. Som innebär att man kan lita på välfärdssamhället. Den fungerar oavsett var man bor. Och ger förutsättningar för jobb, bostäder och en god offentlig service. Jag har verkligen fått följa hur avsaknaden av regionalpolitik, hur den har dragit isär vårt land. Och Sverige ska vara ett land som håller ihop. Sveriges gemensamma rikedomar, de skapas av hela landets resurser och hela landets arbete. Då ska frukten av det arbete också komma hela landet till del. En aktör som skulle kunna hjälpa till är givetvis våra gemensamma statliga bolag. Där ägaren, ja, vi politiker, skulle kunna ställa lite krav på dem så att arbetstillfällen skapas på landsbygden. Vi har sett hur styrmoderligt även de börjar behandla glesbygden. Som jag nämnde tidigare så tycker Vänsterpartiet att rikedomar som exploateras och blir resurser och arbete som utförs i hela landet bör även komma till del till hela landet. Vi har många exempel hur skatter inkasseras till staten från delar i landet där naturresurserna bär upp hela regioner. Men där befolkningen har den sämsta servicen samtidigt som de betalar den högsta skatten. Skillnaden mellan en som bor i min hemkommun och en som bor och jobbar här i Stockholms stad och tjänar 30 000 brutto. Det blir 1 500 kronor den som bor här i Stockholm som får med i handen. Att det sen blir protester och reaktioner på bränsleskatten, det är förståeligt. För ofta är det de personerna i de här kommunerna som även betalar de högsta skatterna som har de längsta avstånden för att få vardagspysslet att gå ihop. Men att sänkningen på bensinskatten med en krona skulle rädda landsbygden, det är en fel marknadsföring. Nu till skillnaden, fru talman, på vårt förslag och regeringens när det gäller pengar. Jag vet att den är inte stor. Men dessa pengar som skulle kunna göra skillnad även i några kommuner i alla fall. Det handlar om anslaget 1.1 i regional tillväxtåtgärder med 30 miljoner kronor för 2020. Och det här för att kunna införa riktat stöd till kommuner med hög andel undantagen skog från produktion och skyddade naturområden. Och det är för att främja ökad turism. För många glest befolkade kommuner kan den höga andelen skydda skog, även om besöksintresset för skyddade områden ökande, på kort sikt innebära negativa effekter för sysselsättningen och skatteintäkter. Dessa kommuner bär därmed ett betydande ansvar för de kollektiva nyttor som ges av skyddade skogar med höga naturvärden. Och jag anser därför att de bör kompenseras genom ett ökat statligt stöd för riktade turistsatsningar eller tillgänglighetsgöranden eller marknadsföring att de överhuvudtaget finns där. Jag stannar där. Tack för talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Fru talman. Jag vill börja med att säga att eftersom Kristdemokraternas förslag till anslag inom utgiftsområdet ligger över regeringens nivå så kan jag inte reservera mig till förmån för detta förslag. Och därför så väljer jag att avstå ifrån ett ställningstagande och lägger istället fram ett särskilt yttrande. Alla människor ska oavsett bostadsort kunna få del av samhällets grundläggande sociala rättigheter, offentlig service och ges rimliga förutsättningar att kunna försörja sig. Den regionala utvecklingspolitikens främsta uppgift är att bidra till utvecklingen av livskraftiga regioner i hela landet. Regional utveckling, oavsett om det gäller landsbygden eller storstaden, med dess olika utmaningar kan naturligtvis främjas genom en rad olika insatser. Men dessa måste kombineras med särskilda regionala tillväxtinsatser där hänsyn tas till landets olikheter.
Vi har regioner som växer så snabbt att samhällsfunktionerna inte riktigt hänger med. Vi har andra regioner som präglas av myntets andra sida, där befolkningsminskningar riskerar att leda till dominoeffekter och nedåtgående spiraler. Sverige behöver en politik som håller landet samman och motverkar splittring mellan olika landsändar. Låt mig först lyfta några generella insatser av vikt i tillväxtarbetet. Skatter och avgifter ska bidra till konkurrenskraft och den regelbörda som drabbar företagare måste kraftigt minskas. Energiförsörjning måste säkras i hela landet. En energiförsörjning som skapar investeringsvilja och trygghet i basindustrin, vars regionala betydelse är mycket stor, men som hämmas om delar av landet tvingas fråga sig om elen faktiskt räcker till. Och att vi initierar extra kraft i den starkt växande besöksnäringen. Här vill vi kristdemokrater bland annat se god tillgång till platser inom yrkeshögskolan och kraftigt utöka yrkesvux. Det kan underlätta kompetensförsörjningen inom bristyrken inom exempelvis besöksnäringen. Fru talman, med detta sagt så vill jag uppehålla mig kring några förslag som också rör landsbygden. På många håll i landet blir tillgången på både myndighets- och kommersiell service allt sämre. På 10 år har var fjärde dagligvarubutik försvunnit och apoteks- och postombuden har minskat med 17% respektive 22% under en 7-årsperiod. Vi kristdemokrater lägger i vår budget en rad viktiga landsbygdsreformer utöver regeringens förslag. Och i vårt landsbygdspaket finns bland annat ökade nivåer för reseavdrag, skattesänkningar för jordbrukare, insatser mot vildsvin och riktade satsningar på vård i glesbygd. För att bygga landet samman inom utgiftsområdet nu så diskuterar vi just nu så tillför vi 20 miljoner mer per år mellan 2020 till 2022 under regionala tillväxtåtgärder i en satsning på de viktiga dagligvarubutikerna på landsbygden. Den lokala dagligvarubutiken fungerar ofta som ortens nav. Förutom att invånarna har någonstans att handla det mest nödvändiga så är också butiken en träffpunkt som bidrar till social sammanhållning. Och när det väl finns en butik finns det ofta även tillgång till ombudsservice från post, apotek och Systembolaget. Ett fungerande serviceutbud är många gånger grundläggande för att fler företag ska kunna finnas och utveckla i bygden. Fru talman! Den tilltagande urbaniseringen är sannolikt en av de drivande faktorerna bakom att många butiker i gles och landsbygd fått svårare att investera i sin verksamhet eller tvingats lägga ner. Regeringen införde år 2015 ett särskilt driftstöd för dagligvarubutiker i sårbara och utsatta områden, vilket var välkommet. I dagsläget får ungefär 240 butiker del av det stödet. Med tanke på butikernas nyckelroll för att hela Sverige ska leva så anser vi kristdemokrater att det här stödet borde höjas och komma fler till del. Och därför så gör vi denna utökningen. Att säkra myndighetsnärvaro är också en avgörande grundplatta för regional utveckling. Servicekontor är ett bra sätt att samla olika myndigheters service så att basala myndighetstjänster finns att tillgå runt om i landet. Regeringen utökar med 27 nya kontor i budgeten, men enbart 4 av dessa ligger placerade i landsbygdskommuner. Så under utgiftsområde 2 så lägger vi en satsning på ytterligare 7 kontor i landsbygden. Fru talman, jag ska avsluta med en åtgärd som vi kristdemokrater föreslår med bäring på den regionala utvecklingen, vilket vi som enda parti föreslår, och det är att vi vill möjliggöra för regionala och kommunala flygplatser att upphandla egna linjer. Väg- och järnvägsutbyggnaden behövs, men för det regionala näringslivet så kan det också finnas flyglinjer av hög strategisk karaktär. I denna fråga så får vi nu kristdemokrater också uppbackning ifrån SKRs kongress, Sveriges kommuner och regioner, som menar att staten också bör utreda den här frågan. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nästa talare är Monica Heider, Socialdemokraterna. Varsågod.
Fru talman, idag debatterar vi nu näringsutskottets betänkande 2, regional tillväxt. Och jag yrkar bifall till betänkandet i sin helhet. Vi behöver ha en politik som är bättre anpassad till de olika förutsättningarna som finns lokalt och regionalt. Sveriges landsbygd är olika. Landsbygden där jag bor, i Fölsult i Älmhults kommun, har inte samma utmaningar som landsbygden där Birger Latti bor, i Kaarnevaara i Pajala kommun. Det mest grundläggande är att vi faktiskt har en välfärd som fungerar överallt. Skola, vård och omsorg. Och det är fokus för oss socialdemokrater. För om inte välfärden fungerar så är det faktiskt svårt att få resten av livet att gå ihop. Och det gäller oavsett om du är kvinna eller man, gammal eller ung. Vi behöver satsa mer på välfärden för jobb och tillväxt. Här är välfärdsmiljarderna viktiga och även förändringen i kostnadsutjämningssystemet som börjar gälla efter årsskiftet, där vi gör en omfördelning från stad till land. Det måste också finnas service på rimligt avstånd från där man bor. Därför är lanthandlarstödet viktigt och en förutsättning för de mindre butikerna på landsbygden. Det har faktiskt gjort att lanthandeln hemma i Häradsbäck i Älmhults kommun, att den faktiskt finns kvar. Den hade inte funnits om inte det här stödet hade kommit. Det här kan även handlarna få stöd till investeringar. Och där kan också kommunerna hjälpa till med kommunal service, till exempel som vi har hemma i länet på flera ställen, där kommuner betalar för att butiken har ett bibliotek också och får betalt för det. För butiken i landsbygden är ju butiken på landsbygden är ju inte bara en butik, utan det är givetvis också en mötesplats som är väldigt viktig. Och ofta så finns det möjlighet att faktiskt ta en fika. Men det också finns statlig service i form av apotek, post och ombud till Systembolaget. Regeringens nya mål för den regionala tillväxtpolitiken är utvecklingskraft med stärkt lokal och regional konkurrenskraft för en hållbar utveckling i alla delar av landet. Och för att uppnå målet har regeringen fastställt 4 prioriterade områden. 1. Innovation och företagande. 2. Attraktiva miljöer och tillgänglighet. 3. Kompetensförsörjning. Och 4. Internationellt samarbete. Det vi ser runt om i vårt avlånga land är att våra olika landsbygder inte utvecklas på ett sätt som är önskvärt. Urbaniseringen fortsätter. Och hur kan vi i politiken se till att det faktiskt går att bo och verka i hela Sverige? På den frågan finns inga enkla svar. Vi behöver göra många olika saker inom de flesta politikområden. Fru talman, för att kunna bo på landsbygden måste infrastrukturen fungera. Därför lägger vi i budgetförslaget pengar till vägar, järnvägar och bredband. Bredbandsfrågan är väldigt viktig. Dels för att kunna utbilda sig på distans, men också för våra gröna näringar. För oavsett om man är mjölkbonde eller växtodlare så behöver man vara uppkopplad idag. Och de gröna näringarna är en förutsättning för en levande landsbygd. För att hålla vårt landskap öppet. Ha en biologisk mångfald, men också för vår livsmedelsförsörjning. Där har vi mycket kvar att göra för att öka livsmedelsproduktionen och vår självförsörjningsgrad. Här har vi fattat beslut om en livsmedelsstrategi och ett bondepaket för att stärka genomförandet av den. Det är också bra för klimat och miljö att vi producerar maten här i Sverige. Maten som vi producerar här ger ett mindre klimatavtryck än den importerade maten. Skogen är en annan del av de gröna näringarna som har stor betydelse för Sveriges välstånd. Viktigt för jobb, tillväxt, klimat och miljö. Och här tar vi nu ett omtag med det nationella skogsprogrammet för att vi faktiskt ska kunna bli ännu bättre på att ta tillvara skogen på bästa sätt. Och det kunde vi se hemma i mitt eget län här nu i veckan.
när Södra Skogsägarna och IKEA satsar 300 miljoner på 10 år för forskning och utbildning i Kronobergs län just vad det gäller skogen. Det är väldigt viktiga satsningar. Och man tror på det också i industrin. Besöksnäringen är en av våra snabbast växande branscher och mycket av besöksnäringen finns på landsbygden. Folk kommer hit för vår fina natur där vi är unika med vår allemansrätt. 2018 så omsatte turismen 337 miljarder enligt Tillväxtverket och bidrog till 3000 nya jobb. Men givetvis är besöksnäringen också väldigt viktig för våra storstadsregioner. Och här håller regeringen på att ta fram en strategi för besöksnäringen som kommer bli ett verktyg för att utveckla näringen ännu mera. Fru talman, vi behöver ha en politik som håller ihop landet och som bidrar till en hållbar utveckling i såväl städer som i tätorter, glesbygd och landsbygd. Regionalpolitiken är lika viktig för staden som för landsbygden. Och vi behöver satsa på jobb och tillväxt i hela Sverige. Stad och land är faktiskt beroende av varandra. Och det vi ser är att det finns likartade problem i våra socioekonomiskt utsatta områden som på landsbygden. Till exempel med frånvaro av statlig myndighet och kommunal och kommersiell service. Även servicekontor faktiskt, men där gör vi ju satsningar nu för att vi ska få fler servicekontor i Sverige. Och därför behöver vi en regionalpolitik som utvecklar hela Sverige, oavsett stad eller land. Och med det så skulle jag vilja önska god jul och ett gott nytt år. Tack! Tack så mycket. Och på anförandet har Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna, begärt replik. Varsågod. Tack för det, fru talman. Ja, mycket är vi överens om, men det finns också en del skillnader. Och jag begärde ordet för att då ställa en fråga kring det här med välfärdens kärna. Eftersom vi har en avmattning, vi vet inte vad som händer om det blir en lågkonjunktur. Och 8 av 10 kommuner har ju då larmat att de klarar inte så bra. Eller att det finns stora signaler på att det kommer att bli eländigt till och med. Och det börjar besparingarna i många av Sveriges kommuner. Det är demografi, det är hög invandring och det är vikande konjunktur som pressar de här kommunerna och våra regioner. Moderaterna har ju i vår budget då valt att göra generella satsningar och vi lägger då 9 miljarder mer till statsbidrag till kommuner och regioner än vad regeringen gör. Och när man skickar statsbidrag som är riktade så innebär det också att det är åtagande från andra sidan. Och i det läge som råder så ser vi ju att man skapar mest möjligheter om man låter kommunerna lokalt och regionerna regionalt se var man kan göra den bästa insatsen för de pengar man kommer över. Så därför är min fråga till Monica Heiden, hur ni tänker lösa den problemen, för jag känner att vi kommer att bli ett antal knutar på vägen. Tack. Tack så mycket. Monica Heiden, Socialdemokraterna, varsågod. Fru talman, vi gör ju också stora satsningar på välfärden och vi håller också på att fasa ut en hel del av de generella statsbidragen, men det behöver vi göra mera. Och det kommer att komma med satsningar på välfärden, dock inte i denna budgeten. Och vi är helt överens i den frågan att vi behöver lägga mer pengar till kommunerna och regionerna. Och det kommer vi också att göra framgent. Tack så mycket. Ann-Charlotte Hammar Jonsson. Tack, fru talman. Tack för ett svar som låter upplyftande. Vi får följa frågan så att vi ser att det blir verkstad och inte bara ord. Då lämnar jag den och tar ut en fråga som jag brinner för, som är viktig för landsbygden med många andra frågor. Och det är det här med gårdsförsäljning. Och då undrar jag, hur är läget för regeringen eftersom det finns ett påtalat att det här ska komma 2020? Ser vi ett resultat i januari eller när ser vi resultatet av att det ska bli möjligt med gårdsförsäljning? Tack. Tack så mycket. Monica Heide, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag skulle kunna göra det väldigt enkelt för mig att säga att det bereds regeringskansliet, för det är faktiskt det som det görs. Exakt när det kommer något förslag på det kan jag inte svara på idag. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa anförande går till Peter Helander, Centerpartiet. Varsågod.
Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet och avslag på motionerna i utgiftsområde 19 som handlar om regional tillväxt och hur de 3 miljarder 672 miljoner 525 000 kronorna ska fördelas nästa år. Målet med den regionala tillväxtpolitiken är, som vi hörde alldeles nyligen, att utvecklingskraft med stärkt lokal och regional konkurrenskraft för en hållbar utveckling i alla delar av landet. Och med hållbar utveckling så avses en social, ekonomisk och miljömässig hållbar utveckling. Med stärkt lokal och regional konkurrenskraft så avses att politiken ska skapa förutsättningar för näringslivet att stärka både sin produktivitet och sina möjligheter att utveckla nya och hållbara verksamheter, affärsmodeller och marknader. Och den regionala tillväxtpolitiken ska dels främja utveckling av hållbara och effektiva lokala och regionala institutioner och innovationsmiljöer, dels mer direkt främja en ökad konkurrenskraft i företagen, exempelvis genom kapitalförsörjning. Utskottet har återkommande påtalat att det är svårt att följa upp målen för den regionala tillväxtpolitiken, vilket förstås inte är bra då vi vill att pengarna ska ge största möjliga effekt. Både utskottet och regeringen har konstaterat att en rad olika faktorer påverkar den regionala utvecklingen och effekten av den regionala tillväxtpolitiken är därför svår att mäta och särskilja från andra övergripande konjunktur- och strukturförändringar. Och här har regeringen ett arbete att göra. Fru talman, jag tycker att det finns ett fönster som är öppet för att få till en bra regionalpolitik och landsbygdspolitik i Sverige. Och många partier har anslutit sig till den linjen ur vilket mitt parti, Centerpartiet, bildades för snart 110 år sedan. Och det är glädjande. Den urbanisering som vi alla ser, den skapar många problem, både i de regioner som tappar i befolkning och de regioner som har bostadsbrist och trafikstockningar. Och det här ser ut att bli en aldrig sinande känna till problem och utanförskap. Och vi ser en allt mer tydlig klyvning av landet där människor samlas under olika paroller som inlandsupproret, som sen blir landsbygdsupproret, bensinupproret och många andra uppror och upprop. Och varför det blivit så här? Jag är ju ingen forskare, men det ligger nära till hands att tro att kopplingen till globalisering, urbanisering, sociala medier och ett allt mer individualiserat samhälle där tilltron till auktoriteter blir allt mindre. Kort sagt, människor vill göra saker på sitt eget sätt, litar inte på makten och blir upprörd om inte man får som man vill. Fru talman, jag vill ta några korta exempel från min hemkommun Mora. Men det skulle kunna vara vilken landsbygdsort som helst i Sverige. Mora är en landsbygdskommun med ungefär 20 000 invånare. Men det är också en centralort för ett kringland på runt 70 000 människor. Och vi lever på industri, besöksnäring och handel. Och under flera år så har statliga myndigheter som Domstolsverket, Skatteverket och nu Kronofogdemyndigheten velat flytta sina kontor. Och man har också flyttat från Mora med argumentet att det bara finns kompetens på högskoleorter och på universitetsorter. Och dessa argument om bristen på kompetens utanför storstäderna, det tycker jag är kränkande för de människor som lever utanför de större städerna. Och till detta kan man ju lägga då att Trafikverket har stoppat flygtrafiken från vår flygplats och att regeringen kan inte komma överens om att lösa det här problemet. Det sker inga större satsningar på Dalabanan som är vår järnväg ner mot Stockholm. Och då ska jag säga att vår Dalabana är ingen höghastighetsjärnväg utan snitthastigheten ligger på drygt 70 km i timmen. Och droppen blev för ett par veckor sedan när Trafikverket satt upp ett högt stängsel längs järnvägsspåret genom vår vackra ort Mora som ligger vid Siljans strand. Och nu har man satt upp ett 2 meter högt stängsel som skär av hela staden mot vattnet. Och den vackra ort som vi en gång har haft, den har nu mer karaktären av ett interneringsläger. Och man har inte sökt något bygglov, man har inte informerat kommunen någonting om det här. Och det här liksom har ju blivit en het grej hemma i Mora. Och föraktet för myndigheter och att staten kan agera så här, det skapar ännu mer en grogrund till missnöjespartier och populism. Ska vi kunna hålla ihop hela landet så räcker det inte med att pytsa ut lite pengar i något LIDE-projekt kring fisketurism, vilket är bra. Det är ingenting fel på det. Men det krävs mycket mer. Genom januariavtalet och budgetsamarbete med regeringen och Liberalerna så har vi fått igenom en hel del landsbygdssatsningar. Som sänkt skatt för landsbygdsbor som betalar en hög kommunalskatt, men för den skulle inte ha någon bättre service. Det satsar mer på bredband och ersättning till skogsägare, bondepaket.
satsas en del på järnväg och vägunderhåll, lanthandlar och mycket mer. Och i januariavtalet så kommer det att komma ännu mer frågor som stärker landsbygden. Fru talman, trots det här så behöver Sverige en regionalpolitik som är värd namnet. Det krävs ännu mer satsningar på järnväg, väg och flyg i EUs näst mest glesbefolkade land. Och då är det inte bara mellan de tre storstäderna och Norrlandskusten utan till hela landet. Bredbandsstöd till exempel, det borde gå till de delar av Sverige där marknadskrafterna inte räcker till. Så är det inte idag. Tillgång på statligt riskkapital borde gå också till svaga marknader där tillgången till kapital är svår att få till. Vi måste få stopp på generaldirektörernas makt att överge stora delar av landet. När regeringen omlokaliserar en liten del av de statliga jobb som tillkommer till Stockholm så borde detta ske till orter som har tappat statlig verksamhet och inte till universitetsstäder eller regioncentra. Regeringen borde stoppa de hastighetssänkningar som genomförs av Trafikverket på landsbygden. Det kanske inte är någon stor fråga här i Stockholm, men hemma i Dalarna så är det ett raseri över att Trafikverket sänker hastigheterna på vägarna. Det måste bli ett slut på att ta skog och mark från människor utan att staten gör rätt för sig. Och kanske lite lokalpolitiskt. Regeringen måste fatta ett beslut så vi kan återuppta flygtrafiken från vår flygplats i Mora innan jobben lämnar norra Dalarna för gott. Vill vi återuppbygga ett samhällskontrakt som håller ihop landet så måste tilliten och förtroende för våra myndigheter återupprättas. Vad ska vi svara medborgarna när de frågar om inte det är vi folkvalda som styr landet? Det kanske är dags att se över det svenska statsförvaltningssystemet. Och jag har ju inte makten att initiera en sån utredning, men jag har förslag på ett namn. Och utredningen skulle kunna heta Axel Oxenstierna 2.0. Jag önskar talmannen och kollegor och mina kollegor i näringsutskottet och alla i Sverige en vit och god jul. Tack. Tack så mycket. Och då är nästa talare Armand Teimouri, Liberalerna. Hej och varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag bor själv i Värmland och är uppvuxen i småländska Vaggeryd. Sverige är ju mer än ett fåtal storstäder. Det ska vara möjligt att bo och arbeta i hela Sverige, vare sig man valt att bosätta sig i Höljes i Värmland, Umeå i Västerbotten eller något av våra storstadsområden och samtidigt ha tillgång till en grundläggande samhällsservice. Det handlar om saker som att kunna driva företag, utbilda sig och ha tillgång till en fungerande infrastruktur. Alla ska kunna leva som man vill, var man vill. Liberalerna vill att hela Sveriges utvecklingskraft, tillväxtpotential och sysselsättningsmöjligheter ska tas tillvara. Det är företagande och ekonomisk utveckling som är grunden för vårt välstånd. Därför måste människor och företag över hela landet ges möjlighet att växa och utvecklas. En regional utveckling i hela landet förutsätter också en fungerande bostadspolitik och en väl utbyggd kommersiell såväl som offentlig samhällsservice för att vara attraktiv och locka till sig arbetskraft. Det finns många liberala vinster genom januariavtalet. I den politiska överenskommelsen mellan oss liberalerna, Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Centerpartiet har vi enats om flera förslag som innebär goda förutsättningar för att ge hela Sverige möjlighet att utvecklas för att skapa ett bättre företagsklimat. Det handlar exempelvis om förbättrade kommunikationer, mer flexibelt strandskydd, förändringar i företagsbeskattningen, utvidgad rutavdrag, minskat krångel för företagare och digital infrastruktur i hela landet. Fru talman, om hela Sverige ska växa behövs det fler jobb. Fler jobb i växande företag innebär ökade skatteintäkter som i sin tur kan finansiera vår gemensamma välfärd. Sverige behöver därför en företagsvänlig politik och det uppnås inte genom höjda skatter på jobb eller företagande. Istället behövs regelförenklingar och ett företagsvänligt klimat. Det ska vara lätt att göra rätt och det ska vara enkelt att driva eget. Dessutom behöver entreprenörskap löpa som en röd tråd genom hela utbildningssystemet. Ett av de främsta hindren för expansion och nyanställningar är svårighet att få finansiering. Över hälften av alla Sveriges småföretagare anser att det är ganska eller mycket svårt att få extern finansiering till löpande verksamhet och investeringar.
Ett fungerande finansieringssystem för små och medelstora företag som står inför expansion skapar både jobb, tillväxt och ökade skatteintäkter till vår gemensamma välfärd. Precis det landsbygden behöver. För att hela Sverige ska kunna växa behövs också en god infrastruktur. Strategiskt viktig infrastruktur måste prioriteras och utvecklas för att hänga med både invånare, näringslivet och näringslivets behov. Fungerande kommunikationer är viktiga för jobb och hållbar tillväxt i hela landet. Därför krävs fortsatta investeringar i järnväg, väg och annan infrastruktur. Och fru talman, vi behöver också ett hållbart Sverige för människa, djur och natur, från jord till bord. Jordbruket ger både jobb, mat och biologisk mångfald. Fler människor i världen får bra mat med hjälp av marknadskrafter, frihandel och en hållbar produktion. I Sverige vill vi att hela landets utvecklingskraft ska tas i vara. Jordbruksföretag är viktiga för en levande landsbygd, arbetstillfällen, den biologiska mångfalden och att vi ska ha bra mat på bordet. Vi måste också värna ägarrätten. Miljö- och naturvårdsinsatser ska genomföras i god dialog med markägare som förvaltat och skött sin skog och jord genom många generationer. Sverige är mer än ett par fåtal storstäder. Det ska vara möjligt att bo och arbeta var man vill och samtidigt ha tillgång till en fungerande och grundläggande samhällsservice på rimligt avstånd. Det gäller såväl myndigheter som kommunal och kommersiell verksservice. Alla ska kunna leva som man vill, var man vill. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Och ordet går sedan till Maria Gardfjell, Miljöpartiet, för anförande. Fru talman, idag presenterades en glad nyhet. Naturvårdsverket publicerade en ny statistik som visar att klimatutsläppen nu minskar i Sverige. Klimatskatterna är grunden för att vi i Sverige har en så effektiv klimatpolitik. Men klimatskatterna och bensinskatten är omdiskuterad. Inte minst lyfts den upp av några i den här debatten. Och jag vill därför ta upp frågan om bensinskattens geografiska fördelningseffekter där RUT har gett mig ett underlag. Moderaterna har föreslagit en sänkning av klimatskatten på bensin med 1 krona. Det ger sammanlagt drygt 2 miljarder kronor. Och endast 8% av dessa 2 miljarder skulle tillfalla glesbygden. 63% skulle gå till storstäderna. Fördelningsmässigt i landet så går 51% av pengarna till Götaland, 36% till Svealand och 13% till Norrland. Vi måste minska klimatutsläppen från trafiken med 70%. Och jag kan sätta hela min politiska trovärdighet på ett faktum. Det är helt omöjligt att klara det utan ekonomiska styrmedel. Men klimatskatterna hotas. Moderatledaren Ulf Kristersson la huvudet på sned och sa att det här drabbar landsbygden. Kristersson har fel. Det drabbar framförallt storstäderna. Det skulle vara en klen tröst på landsbygden att få billigare bränslekostnad på bekostnad att det framförallt gynnar bilresandet i storstäderna. Vi behöver helt enkelt en mycket mer träffsäker och bättre landsbygdspolitik än så. Samtidigt vill jag ju framhålla att bilen behövs på landsbygden och just därför behöver vi lägga större satsningar på utbyggnad av fossilfria drivmedel och elektrifiering av fordon på just landsbygden. Fordonen som rullar i landsbygden är idag genomsnitt äldre och mer bensinslukande. Och målbilden måste därför vara att landsbygden måste moderniseras mycket snabbare. Eftersom bilarna behövs där och tunnelbana inte är ett alternativ. Regeringen presenterade här om veckan ett omställningsstöd för alla privatpersoner för att kunna söka pengar för att ställa om sin bensinbil till etanol- eller biogasdrift. Det är ett steg i rätt riktning. Och klimatklivet ger ju också bredare tillgång på fossilfria drivmedel runt om i hela landet.
Hela landet ska växa. Det ska gå att leva, bo och arbeta i hela Sverige. Och jag vill ge uttrycket en twist. Det ska gå att leva, bo och arbeta för klimatomställning i hela landet. Vi behöver också landsbygdsbornas insatser mot klimatförändringarna. Och det ska vara ekonomiskt hållbart för dem att vara med. Det ska gå att leva fossilfritt även där tunnelbanan inte går. Och ett första steg är ju den kompensation som görs i statsbudgeten för de höjda klimatskatterna. Det är en skattesänkning för personer i glesbygden på 1450 kronor om året. Solidaritet, det är ett ord som finns i Miljöpartiets DNA. Sverige ska bli en fossilfri välfärdsnation. Och kan jag ta tåget från Uppsala till riksdagen så kan någon annan i Vilhelmina ta bilen till sitt jobb. Vi måste nå klimatmålen tillsammans. Omställningen går mycket snabbare när vi samverkar. Investeringar för tillväxt och sysselsättning är viktiga för klimatomställningen. Och de prioriteringar som finns inom strukturfonderna kring övergången till en koldioxidsnål ekonomi är ju oerhört viktiga. Och inför nästa programperiod så är det oerhört väsentligt att Sverige fortsätter att prioritera klimatomställningen i det regionala tillväxtarbetet. Och satsningarna måste också i större utsträckning kunna styras just till landsbygden. Landsbygden är motorn i Miljöpartiets politik för den gröna omställningen. Och vi vill se en stark utveckling av landsbygden. Och utanför storstäderna finns ett stort utrymme för en modern och hållbar livsstil. Och för framtidens landsbygd så anser Miljöpartiet att vi måste investera, minska regionala skillnader och förbättra möjligheterna att bo, arbeta och leva. Och utveckla rollen som motor för den gröna omställningen med fokus på mat, energi, natur och resurshushållning. Satsa på goda kommunikationer, främja företagande, investera i digitalisering och bredbandsutveckling. Det finns uppror. Det finns väldigt många engagerade människor runt om i hela landet som engagerar sig för landsbygderna. Och det finns också starka röster som visar på något ännu mer kraftfullt. Landsbyggarna. I Lider i Höga kusten skriver i Dagens Nyheter: det finns jobb, enorm drivkraft i motsats till mediebilden. Många starka företag som hungrar efter kompetent arbetskraft. Och i en tid när många känner sig allt mer pressade finns någonting här på landsbygden som blir allt viktigare. Tid. Det är hög tid att göra upp med staden som norm. Vi vill se fler attitydsatsningar med mer resurser och samordning för att försöka förstärka den positiva bilden av landsbygden och få fler att välja en modern, hållbar livsstil som får hela Sverige att leva. Det finns också anledning att lyfta upp initiativet Värmland visar vägen. De säger i en intervju i Värmlands Folkblad häromdagen: vi hade en partiledardebatt i tv för ett tag sedan och en av frågorna var vad en levande landsbygd får kosta. Det skulle egentligen heta att har vi råd med växande städer, säger de. På kort sikt kan höjda bensinpriser bli jobbigt för oss, men på lång sikt kan det vara bra för landsbygden. Man tänker till exempel till om var man handlar och den lokala butiken kan stärkas. Initiativtagarna till den här satsningen är själva företagare. De är livsmedelsproducenter och de inser att höjda bensinpriser kan drabba dem ekonomiskt. Men de ser ändå också fördelarna, därför viss del av deras produktion skulle också kunna stärkas. Jag vill, fru talman, bifalla utskottets förslag och yrka avslag på motionerna. Och sen så skulle jag vilja önska god jul och gott nytt år. Och till Peter Helander säga att vi måste prata lite mer, du och jag, om de statliga myndigheterna på
ute i landet. Därför att jag besökt SGU i Malå i somras och jag har en hel del förslag och idéer om hur arbetet skulle kunna förstärkas. Tack! Tack så mycket, och på anförandet har Birger Lahti, Vänsterpartiet, och Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna, begärt replik. Och vi börjar med Birger Lahti. Varsågod. Fru talman, jag ska erkänna en sak. Jag gör en fuling nu. Jag glömde att önska god jul och gott nytt år till mina kollegor, så jag tänkte jag har ju chansen fortfarande. Så till kansliet, och fru talman, och mina kollegor och personalen på kansliet, vårat eget givetvis, så jag önskar att ni får en riktigt fin helg dag. Tack för ord på det. Tack så mycket. Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Jag instämmer. Tack så mycket. Och då antar jag att nästa replikskifte går till Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna. Tack för talman. Den där föregående repliken var jag inte redo på. Den blev lite kort. För oss som har barn så är det fundamentalt att man inte korrigerar barns beteende genom att först bestraffa, utan man erbjuder först ett alternativ. Och om barnen då inte följer de goda alternativen, så är det först därefter som man det får en konsekvens och en bestraffning. Och jag tänker att det vore tacksamt om man tänker så även inom politiken. Och inte bestraffa folk i landsbygd utan att först erbjuda dem ett realistiskt alternativ. Så min fråga är, hur ser ledamoten Gardfjell på att bestraffa landsbygdsbor som inte har något vettigt alternativ till egen bil? Tack. Tack så mycket. Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, och tack för frågan, Erik Palmqvist. Jag skulle aldrig drömma om att se på landsbygdsborna i Sverige som om de vore barn. Det finns naturligtvis barn på landsbygden, men det är ju vuxna människor som kör och äger bil. Men jag vill inte bara, jag vill ändå säga det att jag menar att regeringens politik och Sveriges politik på klimatområdet är väldigt mångdifferentierat. Vi jobbar på flera olika sätt. Och det handlar inte om bestraffning, utan det handlar om att skapa möjligheter. Det viktigaste och mest effektiva satsningen just när det gäller bilen, det handlar ju faktiskt om bränslebytet. Om att fasa in mer fossilfria drivmedel i bränslena. Det gör att alla i hela Sverige, oavsett vad de kör för bil med bensin och diesel, också är med och bidrar faktiskt till klimatomställningen. Och det är den mest effektiva satsningen som görs i Sverige. Tack så mycket. Erik Palmqvist, Sverigedemokraterna. Tack, fru talman. Och tack, ledamoten, för svaret. Mitt didaktiska exempel, som handlar om barn är översättningsbart för vuxna. Det handlar om hur man vill få folk att ändra beteendemönster. Och det är ju så att visst finns det alternativa drivmedel, men de är inte ännu realistiska att implementera i bygder där man har väldigt långa avstånd, kallt väglag eller kallt klimat och så vidare. Och man kan inte kräva att folk ska köpa dyra elbilar och som kanske inte fyller ens transportbehov. Och jag tänker att man ser det som ytterligare en pålaga. Att lägga på alla de pålagor man redan har lagt på folk i glesbygd. Så att, hur ser ledamoten på det? Tack så mycket. Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag ser ju det som självklart att vi måste skapa förutsättningar för alla i hela Sverige att vara med och bidra till ett fossilfritt Sverige. Och det handlar ju inte om att tvinga någon överhuvudtaget att köpa någonting, någon bil eller så. Utan det handlar ju om att faktiskt också kunna vara en av dem som är med och köper en biogasbil eller en elbil eller något annat fordon. Även om man bor i Pajala eller i Karesuando eller i något annat, någon annan plats i Sverige. Jag tycker att det är oerhört viktigt att se hela arbetet med att ändra beteendemönster. Inte som någonting som man
trycker på enskilda människor, utan det handlar ju om vad vi gör tillsammans. Jag nämnde ju det i mitt tal att från Miljöpartiets sida så är solidaritet ett viktigt begrepp. Och jag ser det som viktigt att om jag kan bidra, jag som bor i stan, så kan den som bor i landsbygden fortsätta köra bil. Tack så mycket. Och då fanns det, det var där replikskiftet avslutat och det finns inga fler anmälda på talarlistan. Är debatten därmed färdig? Svaret är ja.